Välkomna då till presskonferensen. Matchen Djurgården mot Växjö Lakers. Det blir gästerna som avgår med segern. 3-2 efter straffläggning. Gästernas tränare Sam Hallam, vi börjar med att be om din bild av den här matchen. Det är svårtolkad match. Jag tycker vi kommer ut och sätter vårt liksom passningsspel ganska bra och hittar helt okej vägar och får 10 powerplay. Men där kunde man ju börja ana oråd, för vi är ganska liksom passiva i det. Så tycker jag Djurgården, när de får lite luft, tar över. Gör välförtjänt första målet. De tar ledningen. Jag tycker vi sliter hela matchen med både att hitta rätt liksom i vårt pressspel, försvarsspel. Vi är inte riktigt tillräckligt nära varandra som vi vill vara. Men sen kommer det ner till, vi får ett powerplay på slutet som det är inte en utvisning. Sånt händer. Men det är lite typiskt när man är i den situation som Djurgården är. Vi har tagit poäng i 4 raka matcher, vunnit 2 raka matcher. Och så får vi den möjligheten och då kliver några av våra skickliga spelare fram och så att säga ger oss möjlighet att sno matchen, för det är vad vi gör lite här. Och misstag sker, men det är jäkligt dyrbart och vi är självklart jätteglada för det målet. Men det går inte att snacka om att man vill inte kvittera en hockeymatch i spel 6-4 om man känner att det är en felbedömning på. Det finns väl något kanadensiskt uttryck, if you're not cheating, you're not trying. Men alltså, så vi är jätteglada för segern, men vi är också ödmjuka för att vi ges möjligheter som vi kanske inte förtjänar. Tackar. Vi lämnar över ord till Niklas Falk, Djurgårdens tränare. Ja, jag håller med om starten. Växjö kommer ut jättebra på oss och vi blir lite passiva och låter dem ta tag i taktpinnen. Och sen så dödar vi det där, deras powerplay, och så där någonstans får vi luft. Och jag tycker att vi gör en av våra bättre första perioder. Jag tycker, sätter vi hela matchen så tycker jag det är en jämn match. I andra perioden så blir det lite grann att Växjö kommer över oss. Vi tar lite för lång tid på oss i egen zon vid några tillfällen, och då är de så pass skickliga så att då får de fast oss och då kan de skapa sina långa anfall och mata på oss lite grann och pumpa lite musten ur oss. Men sen vi reder ut det och vi kommer in och får ledningen, och jag tycker att vi spelar rätt bra på en 2-1-ledning. Jag tycker att vi har rätt bra kontroll på dem när de försöker komma igenom mittzon. Vi är rätt samlade runt vår blå linje, vilket gör att det blir lite svårare för dem. Sen som Sam säger, så utvisningen där, den kostar ju oss 2 poäng idag. Så är det ingenting att snacka om. Och i det läget vi är så är det ju väldigt dyrbara poäng. Misstag kan ju ske, men det är ju extra surt när man drabbas av det såklart. Och det är svår köpt förlust. Det är skillnad om man förlorar och man är totalt utspelad eller motståndarna är så pass mycket bättre. Men jag tycker att det är en jämn match. Och som jag sa, och där med den utvisningen så vänder det på steken, och det känns förjävligt. Då kollar vi om det finns några frågor från presskåren efter detta. Sam, tänkte bara höra lite grann hur du tycker och tänker om Glenn Gustafsson. Han klev ju fram för er idag. Long story short, alltså han bryter foten i fjol, är precis liksom i spelbart skick i princip till seriens start, har inte haft perfekta förutsättningar in i säsongen på något sätt, men jag tycker vi ser att han börjar hitta mer och mer rätt och varit otroligt bra för oss i powerplay framför mål där, och är ju dessutom en fantastisk härlig karaktär, och liksom, så det finns väldigt mycket hockey där och vi behöver ge en utrymme och han behöver verkligen tro på det. Då kommer det bli riktigt bra.
han har fått lite mer offensiv roll hos er? Ja, han slipper Mastomäki. Men nej då, alltså, vart han hamnar i rollerna, och vi har väldigt mycket skador, precis som Djurgården. Men det är ju framförallt att han får spela lite powerplay och har gjort det väldigt, väldigt bra och är väl en av våra absoluta bästa liksom, målskyttare i powerplay. Niklas, du tappade Graniani tidigt och Tom försvann också. Mm. Vet du någonting om dem? Nej, inte sådär jättemycket. Bara Graniani försvann som du säger i mitten på första eller vad det var. Tom var väl lite nere, han var nere i en anfallshörn. Jag såg inte riktigt vad som hände. Ingen prognos på dem än. Nej. Vad tyckte du om kedjan där som ni plockade ihop med Rensfeldt och William? Ja, de gör ett mål i powerplay och sen ett mål i 5-5. Så att det följer väl ut. Och bra fart, Ludde är bra som städgubbe. Och William vet vi vad han kan, så att det följer väl ut där. Pratade lite med KG Stoppel, er tillförordnade sportchef här. Han sa att det pågår nu en liten jakt eller ett litet sökande efter en tredje tränare till staben. Så här. Hur mycket är du involverad eller ni involverade i liksom hela diskussionen, hela situationen? Ja, vi är inte särskilt involverade i det, utan vi jobbar på i vardagen här dag efter dag och sen det som sker runt omkring oss, det händer i sånt fall och vi måste hålla fokus på det vi ska göra. Men överlag, om du jämför den här matchen då mot Brynäs så var det en uppryckning, och om du jämför lite längre tillbaka, hur ser du på liksom, hur rankar insatsen idag? Ja, men jag tycker att det är en av våra bättre insatser på länge. Vi spelade Malmö hemma här för vad det nu var, kan vara 2 veckor sedan. Jag tycker vi är bättre idag än vad vi var då. Då fick vi 3 poäng, så att det känns bra inför lördagen i alla fall. Sam, en intensiv dag för dig har det här varit. Vad känner du över dagen nu när den är över och hur den slutar? Nu sitter jag ju här efter en match med Växjö Lakers i SHL, så det... Jag har svårt att svara på det egentligen. Jag är inne i matchen nu och kommer sätta mig på bussen och titta på det och försöka förbereda oss till när vi möter Djurgården på lördag igen. Så. Var det svårt liksom att ändra fokus då efter alla intervjuer och allt som var mitt på dagen till matchen? Nej. Vi hade vårt matchmöte i morse och vi hade förberett oss precis som vanligt. Och jag bara avslutade mötet med att informera spelartruppen om vad jag skulle göra från klockan 12 och någon timme framåt. Sen var jag tillbaka på hotellet på eftermiddagen. Fick tid att vila lite och preppa för match. Det är inte en vanlig dag, men inga problem att ladda upp för matchen när man väl kommer hit i arenan. Och telefonen har inte brunnit upp, eller? Jag har en del att svara på där, absolut. Så, men jag har ju 6 timmar på bussen här. Inga bra frågor? Då tackar vi herrarna för i afton. Så ses igen på lördag.